13 000 människor har hängts i hemlighet i syriska fängelse. Det avslöjas i en ny rapport från Amnesty International. Under fem år har den syriska regimen systematiskt utsatt fångar för övergrepp, avrättningar och lagt kropparna i massgravar. Vi säger varmt Välkommen, hit till Ami är talesperson för Amnesty Sverige. Och vi har också Omar Alshogre, som själv har varit fånge, torterats i ett syriskt fängelse. Du var bara 17 år gammal och lever nu i Sverige. Precis. Välkommen hit. Tack så mycket. S ska vi börja med dig? Kan du berätta, vad, vad var du med om i det här fängelset? I uh, 16 november 2012 kom säkerhetspolisen och tog mig och mina kusiner, två killar och en tjej till uh, en gren i Baniyas bransch. Och där började de tortera oss. och vi visste inte varför. Så det bara kom säkerhet, polis, hem och tog alla. Och Vi vet inte vad som händer. Men under tortyren, när, man, när de frågar dig, torterar dig. men pratar allt. Jag är kriminell, jag, dödade, jag har vapen. Man bara vill att de stoppar tortyren. Mm. Sen, ja, jag pratade väldigt mycket under tortyren. Och de, vi hade ingenting i min stånd. Det var bara demonstrationer. att Man säger att man säger, frihet, frihet. Och frihet. Det är lagligt, tror jag. det är inte olagligt. Var det det som var skälet, menade de, till att de dog ja, er till fånga? Att, ja, precis. Det, att jag är ung, det är, det är precis problem för regeringen. Att vi alla ungdomar, kanske i vilken tid som helst, kommer att göra mycket mot regeringen. Så mm. regeringen var mycket rät för den här. De har planerat mycket att ta alla ungdomar till fängelse. Mm. Det var bara inte jag och mina kusiner. Så det var mycket ungdomar som har hamnat i fängelse. Jag måste fråga Ami, den här Syrien-rapporten som, som man nu kan titta i... Här beskriver ju Omar att han blir alltså tillfångatagen utan att veta varför och torterad till att säga vad som helst. Eh, berätta om andra saker som har kommit fram i den här rapporten. Ja, Omar är ju precis ett exempel på de som eh, avrättades där. Det vi har sett är att på de här åren eh, så är det 13 000 vanliga människor, civila, eh, studenter, eh, människorättsförsvarare, journalister. Eh, Människor som är mot regeringen. helt enkelt. För Det här började 2011 i samband med revolten. mot Assad. Och De avrättas, helt utomrättsligt, utan några rättegångar, utsätts för fruktansvärd tortyr. Så unga som Omar. Han var 17 år. Vittnen, då? Vad, vad säger de? Hur ser det ut i, i det här fängelset? Det är, eh, egentligen borde ju Omar berätta om det, men det jag kan berätta att vi har sett är, är Oerhört trångt. Eh, finns ingen mat, eh, ingen vatten. Eh, många gånger hålls de nakna eh, och hela tiden, hela tiden slagna. Eh, väldigt konstiga regler. Du ska vara helt tyst. Eh, när vakten kommer in ska du vända dig bort. Du får inte titta på den, honom. Eh, Det är också fysiska och psykiska övergrepp, som fångarna måste utföra mot varandra. Som våldtäkt till fångarna våldtäkter. När du hör Ami beskriva den här bilden, som vi får fram genom rapporten. Eh, känner du igen den? Absolut. Men... Äh... Vi sa att det är ett barn som är 17 år. Nej, vi hade ett barn som heter Ibrahim. Han var 13 år. Han var med oss i fängelset nummer 215. Så vi hade många olika åldrar. Till 85. Vi hade en man som var 85. Vi hade ett barn som var 13 år. Så i livet om i sig... Om jag ska beskriva äh, livet i när i jag är det system i genom att du måste, du måste bli jättehungrig för att du, du ska våga döda din pappa eller din kusin som är där, för att kunna äta. Det är Antingen du ska leva eller han. Mm. Så det kommer till exempel, Många gånger kommer polisen med någonting kanske kniv eller någonting kabel. Polisen ger den här kabel eller kniven till en fånge och frågar honom. Har du släktingar här? Ja, jag har min kusin. Okej, okay, ta den här kabel eller kniven och dada honom, Antingen du honom eller jag kommer att dada dig. Så Det var jättesvårt att bo med den här alternativen. Det var hemskt att välja. Men det... det Många som väljer att inte döda någon. sen kommer polisen dödar dem inom en månad dem väldigt mycket för att, det blir, för att andra blir mycket rädda. Det är, så det är så det såna är helvetiska, helvetiska bilder. som du målar upp. All ja. denna misshandel och tortyr, vad hände? Hur går den här tortyren till? De, de Tortyr, om jag ska säga igen, De torterar på olika material. När man går in till Welcome Party i material. De, de vill att du ser material innan de börjar tortera. Man ser kedja, Man ser uh, bildäck, och de klipper från bildäck, kan förbli som bälte. Elkittericitet och samma saker. De vill döda hjärtat. De vill döda människligheten som man har. Och... Uh, det är väldigt hemskt att vara där, men otroligt mycket. Ja, men jag måste ja. fråga dig. Vi har ju kanske inte vetat exakt hur det ser ut på fängelserna, men ändå anat. Och vi vet ju hur det ser ut i hela landet. och det är sån Obeskrivlig misär. När kommer det hända någonting? När gör vi någonting för att hjälpa de här människorna? Ja, Det är ju det vi frågar oss också. Det har ju misslyckats, FN har ju misslyckats kapitalt när det gäller Syrienkonflikten. Det ju. Och det vi säger nu är att nu måste ju också FN igen verkligen sätta in oberoende övervakare. Eh, Syrien måste öppna sina fängelser just för att de här undersökningarna ska kunna göras kring vad som har hänt och att de som är skyldiga ska ställas till svars för det de har gjort. V vad kan Amnesty göra? Vad den påtryckar organisation som vi är eh, våra sju miljoner medlemmar eh, Givare och, och aktiva runt om i världen får försöka trycka på i de aktioner vi gör. och Vi jobbar på för att trycka på mot regeringar, mm. och ja, FN måste agera. Man måste känna sig oerhört motiverad när man hör sådana här berättelser mm. som, som den du kom med, Omar, för den, den tar ju verkligen här. Det är ju som, sån här berättelse som jag aldrig kommer att glömma. Måste jag säga. Ja, man kan aldrig glömma den här historien, men det är samtidigt, det, det var jättehemskt. Men, om du ser, jag har liende. Jag är inte så mycket ledsen för allt som hänt. Och jag, är, jag, har, jag har mycket energi för att vi vill fortsätta och försöka hjälpa mm. dem som är i fängelset. Jag har varit där och jag vet hur man kan hjälpa dem. Mm. Och det är tack det... vare dig Omar och sådana som dig som vågar berätta som vi kan göra mm. de här rapporterna. För det bygger mm, ju på vittnesmål. Det är väldigt viktigt. Alltså, jag tycker att jag har mycket ansvar för att berätta om mina mina kompisar som var i fängelse var inte kriminella. Det var folk som gjorde ofta? Det är bara folk som har bra utbildning. vi har varit Läkare, ingenjörer, advokater... Alla har bra utbildning. så Vi var i universitet där Det var mycket men vi har en van tiden väldigt bra. Så jag lärde mig att få mycket talamod och det är väldigt bra. Jag lärde mig att bli positiv. Det är otroligt fint. Att se ditt leende efter de historierna som ja. du har berättat är fantastiskt. Stort tack för att du kom hit. Stort tack Amir också för att du delar mm. med av den här rapporten.